den här sommaren 2018 som går till historien som den hetaste i Sverige, med skogsbränder och uttorkade marker överallt. Vad gjorde vi då? Jo, då drog vi oss till fjälls för att se vatten och ta oss över vattendrag på olika sätt. Ja, hej då! Då håller vi kameran. Ja, den hänger där. Ja, det är som en säkerhetsband. Det gör du inte. Jag blir väldigt sugen på. Nu blir han tung. Åh, hej. Nu får jag komma upp. Förstår jag? Stänka berg. Nej, nej. Bara bytt lite. Du behöver inte göra så.
Alltså måste man inte? Nej, man måste inte. Man kan ha sina risker. Jag sa det, så fort det är något långt som har tänkt att vandra så är jag fan inte på det. Kilometer var från stugan och dit vi gick. Ja, vi har gått, jag och Gunnar har gått 7,3 kilometer. Ja, vad kan vi ha gått då? 5,5 kan vi nog ha gått då. Det tog en emellan där i huset.